allihopa, hoppas det är jättebra med er. Här sitter jag med min... Vänta, jävlar vad blinkar. Hej allihopa, hoppas det är jättebra med er. Här sitter jag med min lillebror Elvis. Hej. Idag så är det nämligen så att vi ska köra en challenge. Eller det blir en challenge med ägg. Det är nämligen så att min mamma... Ja, min mamma sitter här också i bakgrunden och ska ställa frågor om sig själv till oss. Man tycker väl då kanske att jag borde kunna mer med tanke på att jag är äldre, men jag tror att mamma har tänkt på det, så att fallet är väl inte riktigt så. Han ska kunna svara på frågorna också. Mamma har kokat några ägg. Jag vet inte vilka ägg eller hur många, men hon har kokat några ägg, så att vi får se helt enkelt. Och hon kan dra reglerna för det här. Ja, då är tanken så här. Jag ställer en fråga, och när jag ställer en fråga om mig då, så ska ni ropa ert namn så fort ni bara kan. Ja. Nej, men vad duktiga ni är. Ja. Så ropar ni ert namn, och vi säger att Elvis ropar. Elvis! Kan man inte säga E? För jag kan inte säga Elvis. Nej, du säger Elvis. Och sen när du har sagt Elvis, och så säger du först och säger ja, och så får du svara på frågan. Om du har rätt, då får du plocka ut ett ägg och slå i huvudet på Nicky. Men säger du fel, då får Nicky ta ett ägg och slå i huvudet på dig. Ja, förstå. Och ni får inte hålla på och känna och runt på äggen, utan nej, man får ta ett ägg. Man får bara ta upp ett ägg och sen splash hårt i huvudet liksom. Okej, inte för hårt. Men får man ställa sig upp? För jag måste ställa mig. Nej. Jag måste ställa mig här, för jag kan inte stå så här. Jo, du får ju, nej, nej. Du får ju sitta så här. Nej, ja, exakt så. Men man måste få till hårt. Nej, jag måste vara med i kameran. Ja, men se mig splash. Aj, ja, du kan sitta och splasha ändå. Okej. Okay. Men då vet vi efteråt vem som är mammas favoritbarn. Nej, men sluta, nej. Det är den som kan mesta mamma. Nej, då kommer jag förlora. Snälla, nej, måste vi säga så. Men jag kommer faktiskt köra lite enklare i början här. Alltså jag är jättenervös. Vad taskigt. Jag är jättenervös för riktigt alltså. Det behöver du inte vara, det är bara lite ägg. Men våra ägg? Ja. Okej. Okay. Är de kalla? Inte känna på dem. Klart. Ni får inte känna på dem. De är kalla, jag kommer frysa ihjäl. Nej, jag kommer inte frysa. Så, är ni redo? Okej, okay, yeah. Vi gör en sån här high five. Jag är jättenervös nu. Kör vi. Är ni beredda? Ja. 1, 2, 3. Säg bara! Ja, kom ihåg att ni ska ropa igen. Jag blir jättenervös. Men säg! Ja, men kom ihåg att ni ska ropa ditt namn. Ja. Okay. Vad är alla mina namn? Elvis! Charlotte, Maria, Junia, Hennestig. Bra! Nej, jag visste det. Ja, men man känner. Nej. Vad känner du? Jag känner att den här är varm. Jag känner att den är kokad. Ja, det är bara fan. Det ja, det är ju svinlätt. Men jag kan vara snäll så du får den. Ja. Oj. Aj. Aj. Vad ont. Okej. Jag är så nervös. Jag måste slå den alltså. Jag kan inte bara. Wow, jag hörde bara dong. Hur lång är jag? Nej! Va? Jag sa Nicky först. Hallå, kan man inte kolla ja. På den där? Ja, vi ska gå och köra backtrack. Nej, men snälla. Såhär. Hur lång är jag? 1,70! Nej, men vi skulle säga honom. Oh, vem var det som skulle säga då? Nej, men gud. Vad är det för fel? 1,73. Våra fan. 1,70! Okej. Och vem var det jag som var? Ja, den här frågan, vi lägger den åt sidan. Ah, okej. Okay. Okej, var beredda nu då. Ja. Och så säger ni ert namn, inte vad det är, okej? Okay? Ja. Vilken skostorlek? Nej, det var jag. Ja, det var Nicky. 1,38. Men gud, hur är det? 1,38. Men inte så hård. 38.
fort. Gud. Så du kan låta det vara, för det lär ju bli några till. Det är i alla fall 4 till okokta ägg. Vet du hur hårt han slår? Ja, men man måste bara, annars knäcks det. Men du har ju överdrivit. Nej, släck till mig. Vad jag är. Och sagt att man måste slå så jävla hårt. Vilken gymnasielinje gick jag? Nej! Jag vet! Ekonomi! Ja! Slå inte så hårt! Du slår jättehårt! Nej, du kan inte lätta dig mot mig! Jag vill slå bara på den här sidan! Nej! Rakt! Jag vill inte ha på mig! Rakt! Men du får slå här! Rakt! Nej! Oj, men allt annat är tråkigt. Visste inte du vilken gymnasielinje jag har gått? Nej. Det har jag sagt till dig, Nicky. Hörru, men vad fan? Det borde du veta. Vilka har jag varit gift med? Elvis! Elvis. Nej, det var jag. Nej, det var jag. Det var jag. Det var Elvis. Micke och Christer. Nej, pappa. Ja. Alltså, det här är inte kul. Du slår jättehårt. Jag ska försöka igen lite nu. Men kolla, det går inte här. Man måste göra det så hårt. Du kan inte finnas så många, vad heter det, kokta eller löskokta kvar. Aj, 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 Nicky. Du vet vad jag tror? Jag tror bra inpackning. Det var det. Okej, nu kör vi vidare. Okej, den här är inte så svår, men lite kanske. Det här är ni beredda? Ja. Mina 4 sista siffror per kilometer. Det kan du inte ha som fråga. Ja, då får du göra såhär, pip, pip. Jag sa ju. Ja. Ja. Hallå, jag hade det. Jag tror jag är lite trög. Jag hade visst var jag först. Visst var jag först. Alltså, du börjar pip, jag menar när du redigerar film. Visst var jag först. Vem var först, Elton? Det var ju jag. Det var jag. Nej, det kanske var Mickey den här gången. Vi måste göra lite okay. Fair. Men du har inte sagt. Va? Du har inte sagt vad det var. Du bara tar ett. Vad var frågan? Vad var frågan? Jag får minnas 4 sista. Ja, där får du se göra pip sen. Ja. Okej. Ja. Okej. Okay. Gör du ont? Nej. Men det... Jag tyckte det gjorde skitont. Gjorde det inte ont alls? Nej. Oh, men det är så bra. Jo, lite gör det. Lite kladdigt, lite lut. Ja, vi kör vidare här. Vad hette min första pojkvän? Elvis. Sam. Mi. Ja! Vad grym du är! Jag hade ju... Alltså, jag hinner ju inte ens med. Alltså, hon är helt... Det där. Aj! Jag hittar inte ens. Vad hette min första hund? Nicky! Det var Nicky. Dolly. Nej. Nej, jag skojar bara. Ja, jag bara. Jag bara. Ja. Gör det! Oh! Ah, okej, det där gjorde skitont. Gjorde det? Oh. Aj, aj, aj. Vadå, är det för att det var ett hårdare ägg eller? Jag gör ju ont. Oh my god, alltså gud vad det är att städa sen också. Hur många år har jag varit upp med pappa? Nej, pappa Christer var det. Ja, ah. Jag sa Nicky. Nej, jag sa först. Ja, jag tror Elvis sa 10. Kör Sten, han sa fel. Nej, han sa fel, han redan svarat, han sa fel. Men hur många år är det då? 13. Fel. 12. Nej, men det är faktiskt 13 i år. Ja, men det är 14 snart. Oh, 14 är ju våra. Okej, kör. Oj, så här. Kör. Oj, så här. Aj. Aj, gud. Aj. Ska jag? Ja, du måste ju köra vidare. Nej. Aj, aj, aj.
jag kunde slå igen, det gjorde skitont. Det går ju den som krossar så här. Nej, men du... Det går inte att krossa. Vad gör du? Det var löst. Var det så hårt ändå? Det var stenhårt. Så kunde du slå henne i huvudet? Nej, det där var stenhårt. Ja, men skönt för dig, Elvis, du slapp. Yes. Okej. Okay. Mm. Nu måste det bara vara hårda kok kvar. Aha. Nej, det känner jag. Mm. Är du beredd då? Mm. Vad är min favoriträtt? Jag hörde inte ens. Favoriträtt? Ja. Paner. Yes! Det har du sagt till mig. Okej, vänta. Chilla lite. Du slår jättehårt. Nej, du kan inte göra sådär. Du kommer ju åka ner på mig bara. Nej, men den är hård. 100%. Oj. Nej, jag känner att det här är löskok, men det är också lika hårt. Är det löskok? Ja, jag känner det. Känn. Men det är ju hårt som fan. Nej. Ja, det är löskok. Här, jag måste testa igen. Du med botten. Alltså, varför är de hårda? Gör det igen. Nej, gör det nu. Man kan inte göra med botten. Ja, gör då. Smaj inte så. Nej, du är inte med. Men sidan på ägget, sidan på ägget. Så. Alltså, eller så får vi knäcka det. Nej, sidan på ägget. Nej, det var inte. Nej. Hallå, varför kan vi inte knäcka det på här? Nej, gör nu, smalla ordentligt. Det rinner. Det rinner på mattan. Nej, vänta. Vänta, så. Handduken. Okej, jag räddar nu. Okej, okay, the last question. Det måste ju vara hårt kort då. Det är två kvar. Gud, vilket år fick jag diabetes? Elvis! Det var Nicke nu före. Men jag ska bli spännande om du vet det. Men jag vill inte ha hårt. Vilket år? 2003. Bra, Nicke! Kan vi köra då? Men det är ju trodde jag aldrig att du kom ihåg. Där är ju hård. Aj. Nej, sluta, det kommer ju skit. Jag slår hårt och fort. Nej, men är det hård eller lös? Det kan man ju inte säga. Nej, det kommer ju sagt. Vara lös. Okej. Okay. Nej, det kommer ju okej. Okay. Hur känns det? Nej, var det inte den här myselek? Det här var ju fan skitkul. Vi ser alla ägg klara nu, eller? Nej, det är ett ägg kvar. Nej. Jo. Jaha, du måste hitta på en fråga, eller? Okej, sista frågan. Jag måste gå och duscha mig. Alltså. Vilket datum är jag... Elvis! Ja. 1900... Nej, datum. Du behöver inte säga år. Ja. Ja, 12 april. Ja! Oj. Är det hårt eller kort? Är det hårt eller lätt? Jag vet inte. Hårt, men... Det märker du. Här. Du får sjunga på hoppa. Det var löst. Sorry. Ja, vad heter det? Kan berätta nu då? Jag kokade bara 2 ägg. Jo, tack. Jag märker det. För att jag tyckte det skulle vara många löskokta. Okej, okay, ja. Okej. Okay. Så här ser fina jag ut. Så. Så här ser det ut här. Så, fint. Våra knän, helt dyngsura. Elvis. Och Elvis hår, får jag se. Åh, jag orkar inte. Fint. Ja, okej, okay, i alla fall. Sådär. Jag hoppas att ni tyckte att det här var jättekul. Det var ganska kul att spela in. Ganska, det gjorde jäkligt ont. I alla fall tyckte ni att det var kul, ge en like. Mm, subscriba. Subscriba. Och sen följ Elvis här. Ja. Och så... Nicky, ha det bäst.